sömniga fågens överraskning. Hej sömniga fågeln. Åh, förlåt. Somna om du sömniga fågeln. Hejsan Pocoyo. Hej! Aha, du har kommit för att hälsa på din gamla kompis sömniga fågeln, va? Hon sover tyvärr, som vanligt. Men vänta ett tag. Håller hon på att vakna? Oj! Nej, jag tror att det är något annat. Vad är nu detta? Och det var nära ögat. Boll. Pocoyo, du, det är faktiskt inte en... Tack, Pato. Ja, jag förstår att du tycker att det ser ut som en boll, men den har faktiskt en lite annorlunda form. Oh, jag vet. Kan ni hjälpa Pocoyo? Kan någon av er tala om vad det är? Ägg! Det är ett ägg, Pocoyo. Sådär ja. Ägg kan gå sönder på Pocoyo om man inte är försiktig. Och vet du vad som finns inuti det där ägget och väntar på att få komma ut? Ja, Pato vet. Det är en fågelbebis inuti ägget på Pocoyo. Bebis? Ja, just det. Men jag hade ingen aning om att sömniga fågeln ruvade på ett ägg. Det där ägget ska vara uppe i sitt bo hos sin mamma sömniga fågeln. Oj då, bäst att du fångade Pocoyo, annars kommer sömniga fågeln att bli väldigt orolig när hon vaknar. Åh, där hoppade iväg. Fångade Pocoyo. Eller nu får du fånga det, Pato. Åh, nu kommer det från andra hållet. Skynda er, skynda er. Pato, det är bakom dig. Åh, jösses. Oj. Det gjorde ni bra. Om vi bara kunde få sömniga fågeln att vakna. Sömniga fågeln! Sömniga fågeln! Sömniga fågeln! Hon sover verkligen djupt, visst gör hon? Det går nästan inte att väcka den där fågeln. Jag antar att vi måste få upp ägget själva på något vis. Ja, det är... tyvärr för långt upp, Pocoyo. Vi skulle behöva någon som kan hjälpa oss som är längre. Men vem? Kan någon av er tala om för Pocoyo vem som är lång nog att hjälpa till? Ellie! Just precis. Bra gjort. Det är där uppe ägget hör hemma. I trygghet i sitt bo. Hurra för Pocoyo. Det är något som händer med ägget.
Ägg! Ägg! Var inte rädd, Pocoyo. Gå närmare och titta. Det här får du inte missa. Ja, det är en liten sömnig fågelunge. Eller en liten inte så sömnig fågelunge. Nåja, det ser i alla fall ut som om vi alla har fått en ny vän som vi kommer att få se mycket av. Om vi hinner ifatta honom förstås. Hej då, vi ses snart igen.